Den som har pratat mest inför det här midnattssolsrallyt, det måste ju vara Ola Strömberg, för han har vi sett på videofilmer kors och tvärs. Så du får nej, men det är ju bara, det är bara för de som följer mig på min Facebook-sida, det är ja. Inga andra. Men nu får du några sekunder och sålt på resultatservice också. Ja. Vi får ju säga välkommen hem till både dig och till Britt-Marie som sitter här och pillar i papper och digitala telefoner och allt och omstart och hitstart och ditstart. Och så har vi lilla boven här också. Ja, det är nej men du, ja vad ska jag säga? Jag ska säga att det här var ju en dröm som vi har haft ganska länge. Men sen har jag ju varit lite tjurig då med regler och det. Men om man ska hinna uppleva något innan man dör så kanske man får huka sig lite och gilla läget. Och det har vi bestämt oss för att göra, för att uppleva det här. Och så kom den här bilen till salen. Faktiskt är det han som sitter där som fixade, Jan-Erik. Han bytte in någonting som var Appendix K och då dök den här tanken upp. För suckat tycker jag är lättkört och bra, så att då passar det ju. Det är en lagom ryggsäck till dig också. Den är ju lite lagom att hänga på ryggen. Och ja, och jag har sett någon bild när jag står framme där och då ser bilen väldigt liten ut. Men jag får ju rum i den i alla fall. Jag har ju bevisligen kört några tävlingar med sån där. Så att, nej, det blev ett läge helt enkelt. Och vissa grejer då kan du investera i och få tillbaka förhoppningsvis. Men sen är det ju driftskostnaderna. Och jag är pensionär och Britta så att flödet in är inte så stort tack vare att låna löduttag när man var aktiv kanske. Och så kanske där. Så var lite man, ung och dum. Då får man skylla sig själv, ja precis. Men vi har det bra, men det kostar sånt här. Så då har jag ju gått på tiggarstråd, men det var faktiskt Tommy Svensson på motorbloggaren som tog initiativ. Av någon anledning. Men så blev det och det började på att ploppa in och då kände vi att det här går att genomföra. Så vi bestämde oss för att vi ska försöka göra det. Och nu står vi här. Sen har det varit lite krångligt på vägen hit, men det är andra orsaker med husbilar och grejer. Det har vi hört om det. Men allting är på plats och bilen är skitkul, enkel för mig att köra och vi har åkt med en sån förut och sådär. Så att här ska vi bara vara med och ha kul. Det är inte så mycket biltävling för oss, men när du kör så kör du naturligtvis så fort du kan. Och så får vi se var man kan hamna i ett sånt här gäng. Det är ju mycket duktiga killar med här och då pratar jag naturligtvis bara om min klass. För sammanfattningsvis det finns ju... Ola, det du säger är du är ganska lycklig med det här. Det här är ju hjärtat, jag har ju hjärtat i rallysporten, den har hjälpt mig så mycket och jag vet ju att här finns, och nu här. Det är ju hela sociala nätverket med grågossar. Här är det svårt att vara äldst faktiskt. Men det, nej, det, att bara själva upplevelsen här med alla som kommer och hejar och det. Så känner du dig bekväm. Ni är lyckliga och du rekommenderar de unga att ta ett högre löneuttag så de får bättre pension. Ja, fortsätta definitivt. Åka eller spara pensionsförsäkringar är rätt så bra också. Vi kan sammanfatta det på det här viset. Ja, men det är svårt när man kör rally att få något att bli över. Så det är en svår kombination det här. Du, lycka till nu, du och Britt-Marie, och ha det gott här i Sverige nu de här dagarna. Vi ska ha tur med vädret också. Någon månad blir det ju här, absolut. Det är ju kanon. Och inga flugor och inget knott. Det tycker vi är bra. Det är gott det. Ha det bra.